Ja, då har Fredrik berättat lite grann hur han tänker och jobbar som ledare. Och jag jobbar ju som IT-pedagog, så jag är ju ute i verkligheten, höll jag på att säga. Inte riktigt, men jag jobbar ju väldigt nära lärarna med utbildning och handledning. Och jag jobbar även med eleverna i klassrummen. Och en stor del av mitt jobb handlar ju också om att motivera och tydliggöra för lärarna varför man ska göra det här och hur man ska göra det. För det är ju faktiskt så att det här med att lära sig ny teknik, det är oftast inte det som är problemet. Det är ganska enkelt att gå en kurs i hur man liksom ordbehandlar eller använder Excel eller vad man nu gör. Men det svåra, det är ju att förstå hur man ska nyttja den här potentialen i de här digitala verktygen för att erhålla högre produktivitet. Alltså i skolans värld då, ett ökat lärande för eleverna. Så det är en väldigt viktig del i mitt arbete, att försöka tydliggöra det för lärare. Det finns ju många som har kommit fram till de här slutsatserna. Skolinspektionen kom med en rapport för något år sedan där man konstaterade att satsningar på inköp av IT-utrustning har i många fall inte åtföljts av satsningar för att utveckla användningen av IT. Utan det som man har nöjt sig med är oftast att effektivisera administration, planering och organisation. Och inte ta det här sista steget till ett ökat lärande. Ett sätt som vi har försökt tydliggöra det här för våra lärare, det är ju att vi har gjort en IT-plan för Hagaskolan. Men när vi gjorde den här IT-planen så ville vi inte att det skulle bli en hyllvärmare som de flesta andra planer är. Utan vi vill att det ska vara en IT-plan som lärarna kan gå tillbaka till och ha som stöd när man sitter och funderar och planerar med sin undervisning. Så jag tänkte bara kort visa några exempel ur den IT-planen. Då har vi byggt upp den så att vi har valt ut ett antal rubriker där vi tycker att IT-användning kan ge ett mervärde i undervisningen. Och då har vi medvetet valt rubriker som inte är så tekniska. Utan en sån rubrik kan till exempel vara kommunikation. Vi tycker att datorer är jättebra på det här med kommunikation. Vi har skrivit lite text där vi tydliggör vad menar vi med att datorer är bra på kommunikation. Jo, datorn ger ju möjlighet till kommunikation i olika former. Ljud, bild, film med hela världen som mottagare. Och så den viktiga frågan, hur jobbar du som lärare med kommunikation på dina lektioner? Och det här är ju någonting som man som lärare man kan inte säga att nej, men det här med kommunikation, det vill inte jag jobba med. Utan man måste på något sätt förhålla sig till det här. Sen har vi givetvis också några exempel då på om man nu vill jobba med datorn för att kommunicera. Några exempel på verktyg där man kan jobba med kommunikation. Det finns många, många fler. Och på det här sättet har vi då valt ut andra rubriker som vi tycker tillför någonting i lärandet. Synliggöra lärprocesser tycker vi datorn är väldigt, väldigt bra på. Kort text. Många färdigheter kan vara svåra att mäta vid ett enkelt prov. Datorer och digitala verktyg kan därför vara ett hjälpmedel att synliggöra lärprocesserna. Hur synliggör du lärprocesser i ditt ämne? Och så har vi ett exempel på verktyg man kan använda sig av för att synliggöra lärprocesser. Nu ska jag inte gå igenom hela IT-planen här, men det här är de rubriker som vi har med i vår IT-plan. Den här finns på vår hemsida om man vill läsa den i detalj. Då kan man ju fundera, vad använder vi oss mest av för digitala verktyg på Hagaskolan då. Nu vet jag inte om ni ser här längst bak, men jag kan berätta vad det står här. Det som är nog allra, allra mest använt, som dagligen används av i princip alla lärare och elever, det är att vi jobbar med Google Apps. Det har vi gjort nu i 5 år. Så det mesta som skrivs och det mesta som produceras, det görs i Google Apps. Och i princip alla klasser och lärare jobbar med det.
Sen av någon anledning så har vi alltid historiskt sett och även nu på Hagaskolan jobbat väldigt mycket med filmproduktion. Och förut så filmade vi med vanliga videokameror och så förde vi över filmen till datorer och så redigerade vi. Sista året här har vi faktiskt gått över till att jobba med iPads. Vi filmar och redigerar på iPads. Vi jobbar mycket med green screen, filmar green screen filmer på iPaden. Vi jobbar med ljudinspelningar. Det gör vi ofta direkt på YouTube. Vi har också under många år jobbat väldigt aktivt med vår hemsida för att publicera information till elever och föräldrar. Det som vi håller på att göra nu är att vi håller på att gå över då till en lärplattform som då är Edvice. Så att då kommer informationen flytta från hemsidan in i lärplattformen. Och då kommer alla elever och alla föräldrar att ha inloggning till Edvice. Alla elever har tillgång till inläsningstjänst, alltså inlästa läromedel via internet. Så behöver man få ett läromedel uppläst så kan man få det. Elever som har läs- och skrivsvårigheter har tillgång till Legimus, som är en liknande tjänst fast då för skönlitteratur. Så att man kan lyssna på skönlitteratur om man har läs- och skrivsvårigheter. Tekniklärarna, de jobbar väldigt mycket, och även bildlärarna med Google SketchUp för att jobba med ritningar, 3D-ritningar. Vi har flera SO-lärare som jobbar med Timeline, JS, för att skapa digitala tidslinjer där man kan infoga olika typer av medier. Vi har en del lärare som jobbar med Flipped Classroom, som handlar om att producera lärmaterial som man tillgängliggör för eleverna innan lektionen. Så att de är förberedda när de kommer till lektionen. Och sen har vi det som vi kallar alternativa verktyg med talsynteser och rättstavningsprogram. StavaRex, SpellWrite, Claro Read har alla elever tillgång till. Och vi har också många lärare som jobbar med bildredigering på olika sätt. Dels på bildlektionerna men även i andra ämnen där man jobbar med bilden för att få ett djupare lärande kring olika typer av innehåll. Det kan vara till exempel som nu sista veckan har jag jobbat med SO-lärare där vi har jobbat med bildredigering i samband med andra världskriget. Där eleverna har placerat in sig själv i olika miljöer och skrivit inlevelsetexter kring de bilder som de har skapat. Och sen på de lägre årskurserna så jobbar vi med metoden skriva sig till läsning. Som ju då i sig handlar om att använda många olika typer av program i datorn och appar i iPaden. Så att det är väl de mest frekvent förekommande digitala verktygen som vi använder oss av. Sen finns det ju en mängd andra verktyg också, men det här är de som är vanligast. Jag tänkte att jag har 3 minuter till godo. Så jag tänkte att vi kunde titta på några korta exempel på hur det kan se ut när man har använt sig av några av de här verktygen. Och jag tänkte att vi då skulle börja med att titta på, det här är våran filmstudio, höll jag på att säga. Det är ett vanligt klassrum där vi har målat en vägg grön. Det är där vi filmar våra greenscreen-scener. Och just i det här fallet så är det en videokamera där. Men för den som är lite mer tekniskt intresserad så kan jag ju visa att vi har övergått till att filma med iPads här nu. Och då har vi köpt sådana här iPad-fästen som man sätter på ett videostativ. Och så kan man koppla in externa mikrofoner och hörlurar och så kan man filma direkt med iPaden och redigera direkt på iPaden. Och man kan till och med fästa objektiva grejer på det där fästet. Men jag tänkte att vi kan bara titta på några sekunder på ett sånt här greenscreen-film. Så ni får se hur det kan se ut när man har filmat med en iPad mot en sån här greenscreen. Så vi tittar bara på några sekunder. Jag vet inte hur högt ljud det är. Jag ska se, sänka det så att det inte blir för högt. Oh, hello there. Welcome to the show. And today, så här har man då filmat mot den här gröna väggen och så har man lagt in bakgrunderna. Det här gör man då i realtid på iPaden, så att de som står framför iPaden och blir filmade, de kan se sig själv mot den här vitlagda bakgrunden då, så att säga. And I hope you enjoy the show and I'll see you later.
Bye-bye. Och här pratar den här killen om ett spel då, och då ser man spelet i bakgrunden och han kommer att peka och visa vad som händer här i det här spelet. Så kan det se ut när man filmar på en iPad. Ska vi se här. Ja, det här är ett mindmap-verktyg som heter Poplet. Där eleverna har jobbat i grupp. Jag klickar på den här så jag kommer ut på webben här, ska vi se. Poplet är en oändligt stor arbetsyta där många personer kan samarbeta samtidigt på den här ytan och lägga in olika typer av medier, bild, filmklipp, text och så vidare. Och just i det här fallet så har då eleverna jobbat med källkritik och de jobbade med, jag vet inte om ni kommer ihåg, den här filmen Kone 2012. En av de mest sedda YouTube-videorna det året. Som det uppstod mycket frågetecken kring. Och eleverna jobbade då med att reda ut det här med Kone 2012. Vad är sant? Vad är falskt? Vem ska man tro på? Och så vidare. Och det har de då gjort här genom att göra en sorts mindmap och försöka få saker, reda ut hur saker och ting hänger ihop i det här digitala verktyget. Då ska vi se. Jag hinner med något exempel till. Ska vi se. Ja, så här kan det ju se ut i Google Apps då. Det här är en text som en elev har skrivit och det vi ser här ute, det är ju då läraren som har varit in och markerat i texten och skrivit kommentarer. Och vi ser även någon klasskamrat som har varit in och kommenterat. Vi jobbar väldigt mycket så att eleverna ger respons på varandra. När man klickar på en markering här i texten så ser man vilken kommentar som hör till den markeringen. Och det vi har sett är att att användningen av det här verktyget har verkligen ökat kommunikationen både mellan lärare och elev, men också mellan elever kring sitt lärande. Det är Google också, ja. Jag kan visa ett exempel till innan vi ska avsluta här från Google Apps då. Och vi använder väldigt ofta enkätverktyget som finns i Google Apps. Det här är också från en lektion i källkritik där eleverna jobbade med att analysera olika webbplatser ur ett källkritiskt perspektiv. Och medan de gjorde det så fick de en enkät som de skulle svara på där de skulle betygsätta webbplatsen och så skulle de motivera varför de hade satt det betyget. Och det som då är spännande är ju att då kan läraren på slutet av lektionen titta vad alla elever har svarat. Då får läraren alla svaren i ett kalkylark. Men det som är allra mest spännande är att man kan faktiskt då som lärare bara visa en grafisk översikt över svaren. Så på lektionen så kan då läraren gå in och titta. Vad har eleverna tyckt om den här webbplatsen som de jobbade med idag? Så får man en grafisk sammanställning. Bara genom att klicka på visa en grafisk sammanställning. Som då i sig kan leda till en djupare förståelse, en ökad dialog i klassrummet kring de här frågorna. Och det är ju jättespännande att sådana här fake-sajter faktiskt kan få väldigt höga betyg av elever. Så kan det se ut när man jobbar med några digitala verktyg. Då är nog våran tid slut.